Hej och varmt välkommen till TV-arken och ett samtalsprogram med pastor Gunnar Bergling. Välkommen Gunnar. Tack. Vi ska tala om bön idag. Ja. Och man kan ju ha många tankar kring bön och man kan be på många olika sätt. Mm. Väldigt personligt med sina egna ord. Mm. Men så kan man också be i enlighet med böner som vi har fått genom bibliska exempel. Ja. Och det tror jag man då och då behöver göra, för att liksom, man varierar bönen så att man inte bara kommer in på ett enda spår. Och det är också det att man, för att den första liksom typen av bön är ju det här med att man ber om hjälp personligen för massa grejer som inte funkar i ens liv och så. Och det är en viktig bön för en själv. Men för att man ska kunna utvecklas lite grann också i det hela, så behöver man också kunna känna igen, var hör jag hemma? Och jag skulle säga att liksom det bön som handlar om den församling som man har valt att leva i och som man har gjort sig till ett med, när man har överlåtit sig in i församlingen och man har valt att tillhöra församlingen och lita på församlingens ledarskap och på syskonen som är där, då har man ett ansvar för att be för dem också. Och för det som sker där, så att Herren kan göra det som det är tänkt med den församlingen. Och därmed också så är det en bön att man själv ska komma i funktion i förhållande till de andra i församlingen. Så det är en mängd med saker som är väldigt mycket påverkar ens eget liv, att man också tar ansvar för det här i bön. Och Gud hör ju bön. Och det är inte bara en privata bön, utan den bönen som man ber för det kollektiva som är Kristi kropp, och man ingår i den kroppen. Och man har tagit ansvar för det. Så det första är liksom egentligen att man behöver förstå att man ska gå in i en församling. Man kan säga det är kort och gott. Liksom, det går inte att diskutera. Först frälst och sen in i en församling. Ja, och där så får man det stödet och det sammanhanget som man behöver för att man ska kunna växa och mogna och utvecklas som kristen. Mm. Sen behöver man ta ansvar för församlingen så att man börjar bry sig om andra också och andras behov och de gemensamma behoven som finns i församlingen. Och så blir man en bedjare också för någonting större än en själv, och det är otroligt hälsosamt. Mm. Det är lite friskvård i det där. Mognaden. Så att, därför så ska vi ta några böner här. Vi har ju i församlingen använt de här bönerna. Det finns 4 stycken böner som vi speciellt har använt, som vi har liksom skrivit om i den mån som den behövs till vi-form. Så att vi ber för vår församling, så att säga. Vi ber för vårt sammanhang där vi står. Och vi har satt ihop det liksom med en liten sån här lapp då, om du ser den där i bilden kanske. Och då är det 4 stycken böner. Jag får en liten bild på ovanför varje. Men det är Paulus böner, och det är först ifrån Efesierbrevet 1 och 15. Och sen finns det Efesierbrevet 3 och Efesierbrevet, Kolosserbrevet och så Filipperbrevet. De här bönerna är hämtade därifrån för att vi kan bedja samma sak för vår församling och för vår gemenskap. Och du som liksom tittar, du kan be samma sak, så att säga, för den församling som du har och tillhör och den som du har överlåtit dig till. Mm. Och du ska komma ihåg det här med att överlåta sig till församlingen är liksom ett steg av mognad och växt och ansvarstagande som man behöver göra för att ens liv ska kunna utvecklas så bra och sunt andligt. Och församlingen är en gåva från Herren till oss, så att vi kan bli de vi ska. För utan varandra så kommer vi inte kunna representera Jesus så som han vill bli representerad här på jorden, i en enhet och så. Mm. Och det här är ju sånt där som man tänker på ibland och så kommer man tillbaka till det igen för att man märker att man har liksom glömt det eller inte, eller låtit det sjunka undan lite grann, och så håller man på. Men vi ska titta på den 15:e versen i 1:a kapitlet i Efesierbrevet. Mm. Och där står så här att sedan jag har hört om er tro i Herren Jesus och er kärlek till alla de heliga, så upphör jag inte att tacka Gud för er när jag nämner er i mina böner. Och det här tycker jag är så fint, därför att det är ju då en sån inspirationskälla som man alltid önskar att man skulle kunna ha. Att när man tänker på sin församling och tänker på de andra syskonen och deras liv, så tänker man på vilken tro de har i Herren Jesus och vilken kärlek de har till alla de heliga.
när man tänker på det, att de har det och, liksom, och verkligen då har det, så är det ju så att det blir en källa till tacksägelse som aldrig upphör. Alltså, så att jag upphör inte att tacka Gud för det när jag nämner det i mina böner, för jag ber för er också då tillbaka. Han känner att han är innesluten i deras böner, och han ber för dem tillbaka, och han tackar Gud för dem, och det går inte att upphöra med det, för att det är så härligt. Det smakar gott för en pastor. Ja, det gör det. Och det är också välsignat för en församling att kunna inspirera sin ledare och sin pastor till att inte upphöra med bönen för dem. För att jag menar, om man gör sin pastor förtvivlad eller och desperat och liksom och sådär, så kanske han tappar bort bönen för dem och börjar fokusera bara på liksom behoven som finns för i hans eget liv eller i församlingens liv, och får inte in den här tacksägelsen över de som är med i församlingen och som man är sammankopplad med, och det behöver vi ha. Så. Det gäller att veta om och se i anden här vad som verkligen finns. Ja visst. Och då när vi kommer till själva bönen här då, så lär vi någonting utav den. Alltså det är en bön som vi kan liksom bara vad heter det? Planka, om vi säger så. Släng, kopiera heter det. Kopiera och beda rakt på av, så att säga, för vår egen församling. Ibland kan man ju tycka att skrivna böner kan bara bli drabblande, men ja, om de inte är drabblande utan blir fyllda verkligen och levande för henne, då är det ju en otrolig hjälp. Ja, och det kan man säga, det, om vi tänker att om vi ber böner som Fader vår, så var ju de i många stycken drabblande. Alla satt igång och bara bad dem i korus, och det lät som bara brus, och det var ingenting med det. Man tänkte inte särskilt, man var snart igenom det. Och så allting avslutades med Fader vår och välsignelsen. Och det var det. Men sen var det ju så att vi stötte på en bok som handlade om bönen Fader vår. Och den boken talade och förklarade vad var en av de här bönerna i Fader vår innehöll för någonting. Vad de kunde rymma för oss. Ja, varje sån här liksom stråk. Så, här. Så Fader vår, alltså, då, som är i himmelen. Alltså, vi kunde liksom få innehåll i det. Och så när vi sett vad innehåller det, och så gick vi vidare, vad innehåller nästa strof och vad innehåller nästa strof och nästa strof och nästa strof. Så var det så att den här boken heter Bara en timme. Vem har skrivit den? Det kommer jag inte ihåg. Men du kommer ihåg titeln? Jag kommer ihåg titeln. Och vi läste den då i den karismatiska väckelsen. Jag tror att den hörde hemma. Och den tog, när man gjorde det här, liksom tog med, alltså, med hela innebörden i det och fyllde på med alla de här sakerna som de här varje så att säga, bönerubrik handlade om, så bad man sedan det som den rubriken stod för. Så tog det en timme att bedja Fader vår. Okej, okay. Ja, då stannade man verkligen. Ja, och då stannade man ju var igen och, liksom, ja, och fyllde på. Och det här är klart att det höll vi på med väldigt länge, många av oss. Men så småningom så la vi liksom undan den delen. Liksom. Men vi lärde oss någonting om att bön, alltså bön är ibland inte liksom så kort som vi ibland får den liksom här. Utan den här är mera en vägvisare, att gå åt det här hållet i bönen. Ta de här sakerna. Och så är det också mycket med de här bönerna, att de liksom kan verkligen vidgas liksom när det gäller innehållet i dem. Vi är så ofantligt beroende av att få hjälp att vidga vår böneliv, så att inte det blir bara en självisk liten krok, så att säga, som handlar om mig och mig och mig och mig. Utan det är liksom, det måste handla om oss och vi och honom. Och, så att säga, och världen och liksom hela uppdraget då, att bara, så att säga, vi startar liksom i vårt eget och så kommer vi ut liksom i alla stora och blir omfattande av det här, och det ser vi här liksom att han rustar oss på ett sätt som liksom våldsam utrustning. Det är klart att inte den bara ska handla om mig,
Utan den måste ju handla om dig och nästa person och nästa och så ut så här. För att det ska kunna bli liksom något bruk av de här stora och fantastiska utrustningen. Mm. Och den här, är, jag älskar den här, just den här bönen som vi ska läsa nu. Därför att den ber om någonting som jag nästan alltid ber om, kan man säga. Ja. Ja, mycket ofta ber en kort kammare. Alltså, jag ber, står det här då, men vi ska ta den här varianten med vi här då. Nu är det vers 17, va? Nu är vi i vers 17, ja. Då står det så här att vi ber att du, vår Herre Jesu Krist Gud, härlighetens fader, ska ge oss vishetens och uppenbarelsens ande så att vi får en rätt kunskap om dig. Vi ber att våra hjärtan ska upplysas så att vi förstår vilket hopp du har kallat oss till och hur rik på härlighet ditt arv är bland oss heliga och hur oerhört stor din makt är i oss som tror därför att din väldiga kraft är verksam. Mm. Det här är, då var den liksom bara omskriven bara så att det skulle passa att man säger vi istället för jag. Och jag kände att nu går vi till den här jag-texten då, här i 17 så står det, jag ber, säger han då, att vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er vishetens och uppenbarelsens ande och så att ni får en rätt kunskap om honom, om Gud alltså. Så hans mål är att de ska bli rustade så att de lär känna Gud. Så de får rätt kunskap om honom. Vilket liksom är, jag märker det som, folk har så mycket idéer eller tankar om Gud. De tänker, eftersom de inte har någon kunskap om det, så tror de att det betyder att det är fritt fram och hitta på vad som helst om Gud. Och det är det inte. Utan situationen är omvänd. Det är Gud som presenterar sig för oss. Mm. Och inte vi som försöker presentera honom för människorna. Utan det är han som presenterar sig för oss. Mm. Och det gör han genom sin son. Och då, det som hjälper oss på den här vägen, det är ju den helige ande. Så allt, liksom, allt studium i Guds ordet ska liksom vara liksom förutsättningen för det, att den helige ande är där och hjälper oss att studera så att vi ser vad det är som sägs. Och jag känner det liksom att jag blir så ofantligt sugen hela tiden på den här delen om uppenbarelsen och visheten. Det intresserar mig nu för tiden. Jag vet inte om det har någonting med ålder att göra. Men jag har ett sånt sug efter det. Så det liknar inte något. Mm. Jag liksom, så fort jag kommer in på det här så tänker jag så här att där är det som där man måste ha mera av mera. Mm. Och det är en av andens, ska säga, verksamheter som är vishet och att ge uppenbarelse. Mm. Och kan du förklara uppenbarelse? Kan du beskriva ordet uppenbarelse? Vad innehåller uppenbarelse det? Uppenbarelse är liksom egentligen att få syn på någonting eller få veta någonting som har varit fördolt och gömt för en som man tidigare inte har förstått eller insett. Och sen så kommer Guds ande och liksom öppnar förståelsen liksom av situationen eller företeelsen så att jag ser klart att det ligger till på ett visst sätt. Jag som var helt enkelt gömt tidigare. Och så plötsligt så blev det. Alltså, en del skulle kunna få säga i världslig sammanhang att man får en aha-upplevelse. Mm. Alltså man ja, bara men, ser. Ja, så här är det. Ja, så där är det. Va? Och när, inom olika områden då, så får man det där. Och när det gäller vishet så är det ju en kunskap som egentligen är kopplad till handling. Så att när kunskapen alltså, eller insikten som man får blir omgjord till en handling så är det som att visheten blir synlig, kan vi säga. Så att den blir verksam genom det som vi gör utifrån den här visdomen. Ja, visst. Alltså den behöver liksom, jag tycker att om man ska säga att någon är vis så betyder det inte för mig bara det att den är insiktsfull eller klok utan att den
gör det, vi insiktsfulla och kloka. Det var visligt gjort. Ja, just det. Och man valde liksom att handla på det också. Så man blir ingen teoretiker, utan det är liksom vis att det, ja, är man vis så betyder det att man gör sådana saker som är visa. Och kloka och insiktsfulla och sådär. Man handlar på de sakerna och lever ut det. Mm. Så man har bara kommit halvvägs med att man är vis utan handling. Alltså det, då är det som att det är halva. Ett kliv in bara, ja, det, men sen ska båda fötterna in måste, i det. Sen måste man in i det för att det ska bli. Och då, när man handlar på visheten och får en uppenbarelse genom anden, en sån här insikt om hur det egentligen förhåller sig. Mm. Och det är alltså Herren Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, som ska ge en det där genom sin ande. Och det kunskapen som man får då är en rätt kunskap om Gud. Mm. Och det är så, om man inte känner Gud så kommer man vilse i livet, skulle jag tro att det är riktigt att säga. Ja. Mm. för att det är liksom som att om man hoppar över Gud och skulle gärna vilja vara vis, eller som ibland som det står om de här och fariserna och skriftlärde, att de var blinda ledare. De ville absolut vara ledare, men eftersom de var blinda så blev liksom deras ledarskap en katastrof. Mm. Och förde inte folket liksom rätt. Medan Jesus som ledare var liksom en som kände Gud. Och hade uppenbarelse om vem han var. Och därför kunde hans ledarskap bli liksom ett verkligt exempel liksom, genom livsföringen om hur man skulle leva och vad man skulle göra och vilket håll man skulle gå. Det är rätt kunskap. Det är rätt kunskap, ja. Mm. Då har man fått det nu liksom ur en källa som är så att säga rätt och som är hållbar, så att säga, inte bara en pratkälla utan liksom en livskälla, så att säga, där man lever ute. Mm. Varför är just det här så otroligt viktigt för församlingen? För du kopplar ju det här till församlingen. Ja, församlingen har ju uppdraget att göra Herrens vilja i den här världen. Alltså mycket mer liksom än alla möjliga andra liksom små liksom synpunkter på trivsel och gemenskap och tröst och alla möjliga sånt här, som vi också behöver, men som inte alls är huvudsaken i församlingen. Huvudsaken i församlingen är att utgöra Kristi kropp och att göra hans vilja, så att säga. Och hans uppdrag är inte slutfört, utan han fortsätter sitt uppdrag fastän han är död och uppstånden, så att säga. Så fortsätter han sitt uppdrag nu i och genom församlingen för att världen ska bli frälst och Guds rike ska upprättas. Mm. Så att han får med sig liksom hela församlingen, alla de troende, alla de som ska bli frälsta och alla här, alla vill han ha med för att de ska komma upp honom till mötes på himlens skyar sen då. Mm. Så om Guds vilja ska kunna ske här och uppdraget som han har gett oss ska kunna ske, ja, då är den här bönen helt avgörande att vi får del av ja, just den, ja, kunskapen, visdomen och uppenbarelsen. Ja, den är ju det. Alltså, ibland så tycker man, kan det här, är det här, vad angår det här mig? Ja, men medeltid, det du måste titta efter då. Alltså, man ställer den där frågan, man kan inte förstå att det här skulle angå en på något vis. Det här är liksom för mycket massa ord som man inte riktigt tänker på vad de betyder. Och det är det som är dilemmat när man ska säga något riktigt härligt och fantastiskt, va, som står så här. Att man måste hålla på med det här slag och titta på vad det betyder för att man ska liksom få upp själva versen och märka, ja, men det här är ju jätteviktigt för mig att jag får del av det här. För att om inte jag får en rätt kunskap av Gud så går jag garanterat fel i livet. Mm. Men hur vet man att man har fått bönesvar då? Hur vet man att man har fått upp? Är det den här vissheten som du säger, aha-upplevelsen som gör, ja, att man bara vet? Ja, visst. Alltså jag vill säga att det är början. För att liksom, det är ju liksom på något vis som att det här händer om på de cellerna. De är outtömliga, alltså verserna eller
eller beställarna eller orden. Mm. Man får en uppenbarelse av det och man får en aha-upplevelse. Så alltså, där är jag. Men sen när man kommer tillbaka till det så märker man att det och så här är det också. Och så läggs det liksom, till och läggs till. Och så, till, och det till. Och så blir det liksom en kolossal vers för en till slut. Man tänker att det här, jag blir aldrig färdig med den här versen. Jag kommer ihåg när jag hörde folk säga det. Vad jag tyckte det verkade de gjorde sig märkvärdiga liksom, upplåsta genom att säga jag blir aldrig färdig med den här versen. Du är färdig med versen med en gång, nu är det sen så liksom är jag färdig med. Jag hade en sån grundsyn på det här så att jag tyckte bara att det där var bara högmod och lite koketteri och gå omkring och säga att jag blir aldrig färdig med de här verserna. Det var bara talesätt för mig liksom, på något vis. Det var trams. När blev det på ett annat sätt då? Ja. Vart efter? Ja, vart efter kan man säga, men framförallt det har blivit på sista åren faktiskt. Det var, har det blivit så att jag så det har, finns hopp för alla att, jag, att vi kan jag, ja, visst, få alltså tag på det, mera. Ja, visst, alltså man kan säga att det går. Jag tror egentligen inte att det går att bli klar med någon vers längre. Men jag tycker att det är så fascinerande för att det här engagerar mig i bibelordet på ett annat sätt än vad det gjorde förr. Alltså man kan vara engagerad i att lära sig läran och liksom och så. Engagerad med att se hur saker och ting sitter ihop i läromässigt. Och sådana där saker har jag mycket hållit på med liksom och tänkt. Och jag har också tänkt på liksom vad utrustningen som Gud ger mig för liksom att leva ett livet som han vill att jag ska leva. Men den här typen av uppenbarelse och vishet som kommer genom anden som ger en rätt kunskap om honom, den har jag inte gett så väldigt mycket uppmärksamhet tidigare. Därför att jag har mer tänkt att jag ska få vishet och uppenbarelse så jag ska få kunskap om mitt liv eller hur jag ska leva liksom ut det på vis eller om hur jag ska liksom möta och hjälpa andra människor i deras liv och så. Men jag har mer och mer förstått att det handlar ju om att först få en rätt kunskap om Gud. Alltså, eller om Jesus Kristus då, för han är i Guds presentation utav sig själv är att han sände sonen för att vi skulle lära känna honom. Och då är det han som jag ska få rätt kunskap om. Då behöver jag alltså vishet och uppenbarelsens ande för att få den här rätta kunskapen att dyka upp i mitt liv. Mm. Om hur han Gud är och hur han Jesus är. Mm. Och det är så intressant tycker jag nu. Alltså det är så konstigt man inte, för tyckte jag inte det var så intressant. Jag kan inte förstå hur jag kunde tänka det. Nu, för nu tycker jag det här är högsta liksom, grejen att få liksom, lära känna Gud. Och så. Mm, mm. Men det går nästan inte att säga, det är en sån här, man måste själv uppleva det. Nu försöker vi ju berätta det här för andra. Men det kan hända att det kan ge lite mer smak att bara stanna upp lite längre inför sån här vers och försöka liksom, decifrera den. Mm. Och så. Jag gör ju ibland så att jag hamnar i en vers. Jag måste liksom slå upp i massa ordböcker. Jag måste slå upp i massa liksom översättningar. Jag måste slå upp andra bibelöversättningar. Jag måste liksom hålla på för att liksom på något sätt få se om det är någon som har sett någonting här. Är det någon som har fått kläm på vad det här liksom egentligen betyder? Va? Ja. Och det får man jobba hårt för ibland för att man ska kunna få det så rent naturligt. Men sen är det så att plötsligt så bara öppnar hörande för en. Nu får du avrunda det här programmet med en bön. Nu har du ju en bön att be här. Ja, just det. Jag har en bön att be. Så att vi får avrunda och sen så är det ju så här att precis som med bibelordet, det kommer mera. Ja, det kommer mera. Mm. Då ber vi att du, vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens Fader, ska ge oss vishetens och uppenbarelsens ande så att vi får en rätt kunskap om dig. Och vi ber att våra hjärtan ska upplysas så att vi förstår vilket hopp du har kallat oss till och hur rik på härlighet ditt arv är bland oss heliga och hur oerhört stor din makt är i oss som tror, därför att din väldiga kraft är verksam. Amen. Amen.
Ja, då ser vi fram emot bönesvar. Ja, det ja, gör vi. Vi får upptäcka härligt. Mer och mer och lära känna honom mer ja. Och mer. Men nu har vi börjat med de här bönerna. Ja. Och jag anar nu att det kommer bli några program där vi ska få ännu mer uppenbarelse ifrån ja. I Paulus böner här. Ja, det hoppas jag ja. Det blir jättehärligt. Tack ska ja, du ha Gunnar. Tack ska ni ha för att ni har varit med oss idag. Det här var ju startskottet bara så att vi kommer tillbaka med ännu fler program där vi ska prata om vikten av att be och vikten av att få ta emot både vishet och uppenbarelse från himmelen. Tack ska du ha för idag. Vi ses igen. Hej då.